lag hockeyspelare köra ihop med knattarna. Men i skateboard så funkar det bra. Växa lite snälla Jakob! Nej, synd Manny! Jakob fortsätter köra bra med en backside nollie 360. Backside nollie kickflip. Manny. Oh, kickflip board slide. Yeah, cavalierial kickflip. Nära där. Ja, det är väldigt små marginaler på skateboard som ni ser. Man måste ha lite tur med sig också. Feebledrina Jakob som bockar av många tricks. 1.5 minutes to go. Halva tiden har passerat. Backside kickflip. Ja, herregud, det blir många poäng på Jakob här tror jag. Vi får se hur långt det tar han. Impossible lip slide av Mr. Santiago. En sista minut. The last minute started now. Big spin board slide. Oj, 360 flick av Jakob Stein. Kickflip backside lip slide. Fibel. Ja, de matar in trickar nu. 40 seconds to go. Textbook material. Backside kickflip by Jakob Stein. 20 seconds to go.